tänkte jag en så kallad allspelslåt. Vissa låtar blir ju och kallas för allspelslåtar. Och det är ju då låtar som man använder på en spelmansstämma när man vill samla ihop alla spelmän som finns på hela området till ett allspel. Och då väljer man ju låtar då som så många som möjligt kan. Och vissa låtar har då arrangören bestämt. Ja, räknat ut att ja, men den här låten kan alla. Eller tillräckligt många. Och idag tänkte jag då Farmors brudpåska från Älvdalen. Ja, vad ska jag säga om den? Jag tror att jag ska spela den bara. Min version, rakt upp och ner bara. Nej, jag ska ta en sak som jag alltid glömmer bort. De här inspelningarna, de är gjorda med väldigt enkel teknik. Och mikrofonen som jag har tål inte fiolljud så där riktigt bra. Så därför ligger jag ofta väldigt långt ifrån stammet. Det ska inte du göra. Du ska ligga i mitten. Och så kanske nära och ifrån. Men mitten ska vara utgångspunkten. Det är till och med så att jag har en liten silikonslang tryckt mot stallet för att ta ner diskanten lite grann. Och jag spelar inte på min bästa fiol heller. För den har så mycket övertoner så då blir mikrofonen knäpp. Ja, var det något mer sånt här? Jo, efter... Ja. Nu blir det ju teoretiskt där. Nej, men jag minns inte om jag har gjort det tidigare, men jo, jag vet att jag gjorde det på lektion nummer 14 eller något sånt där. Så tipsade jag om lite låtar. Och så har jag tipsat en gång till, tror jag, men jag minns inte om jag gjorde det. Så därför gör jag det igen. Lämpliga låtar då, när man har kommit till lektion 12, 13, 14, där någonstans. Så har jag någonstans tipsat, jag tror det var på lektion 14. Vi säger att det här är lektion 15. Men då tipsar jag om Polska efter Matse Sanders, det är en Södra Dala-låt. S-valsen, det är också en Södra Dala-låt. Gästabudspolska, Rättvikspolska. Trefaldighetspolska, en Södra Dala. Vals från Hedemora, också Södra Dala. Skepparkottis av Tore Herdelin. Sen börjar det bli lite svårare, ser det ut som. Jag funderar om jag ska lägga alla låtar i någon slags sifferordning, alltså någon slags svårighetsgradsordning. Då. Lektion nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 och så vidare. Men så långt har jag inte kommit. Nu ska vi spela Farmors brudpåska. Thank you.
Ja, ungefär någonting sånt då. Vad ska vi säga? Jo, jag har lyssnat på lite gamla inspelningar. Och då är det ju inte alls särskilt andra reprisen. Ser där uppe, alltså sträck långfingret, eller lillfingret, så långt det går. Och i original så finns det någon sån här. Alltså man drillar med lillfingret på A och C. Men inte alltid. För det är så obekvämt, så ibland missar man och då blir det ett B. Eller också blir det ett högt A. Så det blir lite som det blir där i de här gamla original. Och den musikaliska antropin. Antropi, det är ju naturens sätt att utjämna saker. Ett stort berg och en djup sjö blir till slut en liten kulle och en grund sjö. Om tillräckligt många tusen år får gå. Det är antropi. Och det finns någon slags musikalisk antropi. Så andra reprisen i den här, den har blivit B. Sträck ut så långt du kan så att det förhoppningsvis blir ett C. Och så, alltså drill från G. Så har den här låten utvecklats med tiden. Så de flesta man spelar alltså genom att sträcka ut lillfingret så långt det går. Man kan också gå upp i tredje läget. Så att jag vet faktiskt inte nu hur jag ska göra. Nej, jag håller mig till den allsvenska modellen. Sträck lillfingret till C. I bästa fall C. I sämsta fall B och ett halvt. Sakta. Nu är jag helt borta. Thank you.
där. Det är svårt att spela sakta. Alltså det, när det går för sakta så tappar jag tråden helt och hållet. Mm. Men, okej. Okay. Den här låten den går ju aldrig lägre än till ett A. Och det innebär ju att man kan spela den. Kanske ni märkte att jag höjde mitt C lite grann där. Det där är inte ett C, det där är C. Det är ett lite högre C, men ändå inte cis. Och så gör jag om jag gör så här. I första, eller i ljusaler. Går upp i tredje läget. Då får jag ett lite högre C, men ändå inte cis. Så det är klart, man kan ju göra på väldigt många olika sätt i den här låten. Och i början så spelar jag med två strängar. Väldigt mycket va. E-strängen vara med. Och där kanske D. Det är ju två ackord i den här. Det är D-moll och A. Eller D-moll 7 och A 7 kanske. Men D-moll och A. Och de har en gemensam ton och det är tonen A. Så, och i A-ackordet så finns ju tonen E. Men i D-dur-ackordet så finns inte tonen E. Så där får man byta till lös D-sträng. Melodin är ljust.
En stämma då. Kan börja på E då. Samma lösa A-sträng. Och samma lösa B-sträng. Ja. Men nu har vi mycket ingredienser för den här låten. Ljus de här uppe och mitt emellan. Vad ska vi göra nu då? Jo, vi ska titta lite. Jag tänker Älvdalen som lite mer åt västra då. Än bara norra Dalarna. Det, alltså ju längre norrut du kommer i Dalarna desto längre närmare Norge kommer. Och Västerdals har ju lite så här, om vi säger Österdals har ju det här liksom en, två, tre, en. Det där har inte Västerdals, utan de har en, två, tre, och en, två, tre, och en, två, och en. De har ett kort litet, och en, sådär. Det försöker jag ta hasta lite på i den här låten, men okej. Okay. Nu får du önska mig lycka till, så tar jag dagens version, eller dagens andra version. Thank you.
Ja. Mycket svammel i början. Kanske jag ska försöka att styra upp det här och kalla det för lektion nummer ett till vad det nu blir. Jag vet inte. Eller också får det vara som det är. Jag kanske skulle läsa på lite grann om hur man underlättar för att hitta. Men du har ju hittat, tydligen. Vi ses när vi råkas.